Vänta. Vad är det sen då? Kom igen då, du kan vara skådis. Jag vet inte. Det är så de har. Det är ingen terapi. Kom igen, vad är löften då? Ta på din boll. Vad är det du kallar dig skådis? Okej, okej. Det är inte alls det. Nej, men... Och... Ja, men kom igen. Vadå, du måste ta på den en jävla gång. Vilket foto? Vadå? Vad är min boll? Filmar den? Nej! Nej, hon, du var med det! Nu blev hon ledsen. Nej, inte stor. Alltså jag orkar inte, jag har inte filmat här. Nej. Nej, kan jag spara. Jag har sparat din intervju. Nej, nu tar jag bort. Va? Nej, inte. Åh, oh, så ledsen. Vad ledsen nu? Tappar din boll för fan. Kolla han ser ut med en mer ledsen lukte än dig. Vad dum. Aj. Men vad ledsen då? Din mamma älskar inte att applicera. Vad ledsen? Vi känner regissören. Jävla kall. Kall? Du? Det är skönt med lite kallhet på sommaren. Lite sommar längre. Shhh. Bum, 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 bum. Kolla! Det är en boll. Vad är det här? Min boll! Bum, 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 bum. Se, nu gör det sen. Det är nästan. Bum, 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 bum. Nja, nja, nja. Tråkigt. Oh, turn me to... Kan jag tycka det här? Ja. Jag har väl en handspel. Här är motocross-spel. Be sad now. Tuff. Du är en pojke på 14 år. Och du är en tjej på 15 år. Och du kan vara ledsen. Jag är inte alls tjej. Vad är det då? Ja, vad är det då? Åh, jag har tjejmail. Åh, oh, det är snart. Åh, en pojke på 14 år. Han kommer och går med sin lilla longboard. Longboard. Longboard! Toff! Han bor i Umeå och leker med sina longboard! Longboard! Oh, Toff! Du är en kille på 14 år! Åker omkring med sin longboard! Martin! Han ringer Martin och säger... Fanny, hon är en tjej på 15 år. Hon sitter i bilen och leker sad. Men hon klarar inte någonting. Wow, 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 wow. Be sad. Wow. It's sad times now. Do you hear me? Hon tog där en tjej på 14 år. Och jag menar kille. Åh. Nu är vi framme där vi ska äta lunch. Åh, Toft. Nu verkar alla vara ledsna på mig. Vad gör du? Hejdå!